ska vi se om det funkar. Jaha, det här är alltid lite spännande. Vi vill ha igång den här rackan också. Så, nu med våld. Nähe. Kontakten är i alla fall. Sitter den snett? Vad spännande. Sitter lock. Ja, men den har inte gått igenom. Har jag inte gått. Så. Nej, men vad sjutton. Vad är det här? Men vi... Locket är tydligt. Studioman, in Karo fort. Hjälp oss. Hjälp oss. Ja, men då pratar vi om det andra så länge. Ja. Jag tror vi har några Europas mest opolitliga mixer i den här studion. Leila sliter som en hund. Jag tycker vi sparkar sönder den där sen. Ja, men, nej, du, men det går bra. Ja, men, jag har bara lite aggressioner här på den här precis. Mixen. Ja, vi hade ju inte strömmen med oss innan. Men nu så börjar det hända lite grejer i alla fall. Efter våldsam behandling av Leila här under nyheterna. Precis. Vi ska alltså göra en, eller Leila håller på med en glass. Du får berätta återigen innan den står tuggad där vad den innehåller. Grönärtor, frysbanan, mynta, limesaft, lite agavesirap och lite lakritspulver. Och lite lime, ja. Mynta, lakritsärtor, supergott. Ja. Banan tillför sötma, även den här lilla skvätten med agavesirap. Ja. Och ja. Det ser alltså glass på grönärtor, det känns väldigt spännande faktiskt. Den är i alla fall fryst. Ja, det måste man väl säga. Någonting av det har du väl... Har väl ja. Senast jag gjorde den här var i sommar, så det är kanske därför. Precis. Men du, det ska väl bli gott att smaka det här, Bengt? Lakritsen, den överraskar ju smaklökarna. Precis. Det är bara så att tjoho, det ska inte vara där, men det ska den. Nu ska jag säga det att Leilas andra sommar, nästan sommarbufférätt, får man väl säga, passar utmärkt till det du ska prata om alldeles strax. Men det är vattenmelonpizza, det är tacos, aubergine-tacos, och det är polkarödbeta och så vidare. Det är extremt goda grejer. Men nu har vi fått ihop två skålar i alla fall. Ja, precis. Ja. Den hann inte riktigt gå runt där innan gick ut. Men vi är glada för elen. Ja, vi är glada för elen. Ja, det är alltid bra. Här finns det el. Ja, i vår nya fina studio.